Hallå allihop, välkomna till Bigården. Vi är tillbaka och idag ska jag sova. Hela avsnittet har jag tänkt att ligga här i sängen och sova och ha det gött. Ni ser här utanför, sugarcanes har växt upp. Vi ska göra en stor sugarcane farm idag. Hej spundlar, vad gör ni här ute? Jag hörde förresten en sån här zombie pigman som var här. Jag tror han flytt från portalen och springer omkring utanför här någonstans. En bebis tror jag det var. Ja, i alla fall, sugarcane farm. Det här var han. Jag tyckte jag hörde den. Sen ska jag mata mina bin jättemycket så att de blir skitmånga här inne. Och vi ska titta på vad som händer om man sätter ut en stonecutter här inne också. Det kan vi göra redan nu. Så att vi ska se, här har vi en ledig villager till exempel. Vi kan sätta ut en stonecutter typ här. Här blir bra, lite långt ifrån alla andra grejer. Så, är det du då? Blir du en stonecutter? Är det Mason? Precis! En sån här vill jag ha. Så clay får man en emerald av, så vi kan gå ut och leta efter clay också. Och få emeralder och sen levelar vi upp han och ser om vi får mer. För jag för mig att man får riktigt bra grejer av han sen till slut. Jag håller på med en av de här. Alltså nu har jag tre stycken såna här. Jag måste döpa en av dem. Vem är det jag håller på med? Här, han. Vi ska döpa om den här tror jag för att jag ska veta vem det är. Men det är han jag har börjat med. De har liksom samma trades, men det är den här jag håller på att levela upp. Så att det är väl han jag ska sikta in mig på, gissar jag på. Ja, hur som helst, vi går väl till bina och fixar lite blommor. Jag har ju den kista här. Så ska vi mata dem asmycket så att de blir snälla och glada i magen. Och så ska de bli jättemånga här inne, tänkte jag. Jag vet inte riktigt vad vi kan göra mer med bin. Just det, vi ska fixa kycklingfarm också. Men bina är ju här inne hela tiden och håller på. Nu är de inte här inne och håller på, för att nu är de här inne och håller på i de här. Jag kanske får ta ut dem om jag gör så här, va. Kommer de ut då? Det vet man inte. Nej. Ja, de är någonstans där inne. Jag kan kolla i andra bihuset. Annars får vi passa på. Jag får alltid blommorna på mig. Så får jag passa på när de väl är ut. Alltså här, titta. Titta vad bra det går för min lilla farm här inne då. Där redan växt upp. Jag håller på. Jag tog bort dem här för inte allt för länge sedan nu. Idag när jag håller på att förbereda lite faktiskt. Så. Men det är väldigt tomt med bin. I min by. Binbon. Ja, sådär då. Nej, men vad säger du? Ska vi sätta igång med att göra en stor sugarcane farm först och främst? Då kan bina komma ut där. Här är de! I got to mata dem. They need to be jättemånga. They need to be. Okej. Okay. Är de här bakom? Nej. Jag vill ju ha dem här bakom också. Jag vet att de ska hålla på... en liten bebis! Hålla på överallt. Kan du... Kan Minecraft sluta ha en hitbox i grödor och sånt så man kan ta och mata grejerna och slå saker? Tack, så. Det är en stor grej som jag är väldigt besviken på i spelet. Att man inte kan typ slå mobs genom gräs till exempel. Kan det komma ut fler bin nu så jag kan möta dem, tack? Jag vill ha jättemånga bebisar. Nej, det verkar inte gå. Okej, okay. Sugarcane farm it is. Så tycker vi... Vi kapar ner allt och sen gör vi typ någonting här. Gräs behöver jag. Och ta bort lite blommor. Jag ska se vad jag kan göra. Jag såg nu innan vi ska hålla på någonting med den farmen. Jag såg att jag hade fått katter här utanför med hjälp av byn. Jag skulle bara vilja ta upp lite fisk och mata de här katterna så att jag kan få en kattkompis. Jag är så ensam här. Jag tror vi kan fiska här. Nu blir jag glad direkt när jag kommer på tanken på fisk och katt. Så jag ska bara få upp lite fisk här. Då ska vi mata katterna. Och så kommer vi leva lyckliga. Så kommer vi ha kattkompis. När vi inte har, alltså i typ första avsnittet så fick jag en hund. Men den hunden försvann sen av någon anledning. Jag vet inte vad som hände med den. Vi får gå ut och fixa mer hundar någon dag. Jag får alltid ha ben på mig också egentligen. Så jag alltid kan... fixa hund, för man vet aldrig, när man springer ut i skogen kan det finnas hundar. Kom igen där fisken! Det måste komma upp nu! Det är Youtube! Tittarna väntar på dig! Okej, nice! Fick vi en raw cod. Jag måste nu ha flera stycken tror jag för att kunna få en katt. Men... hoppas de är kvar förresten. Jag såg två stycken som var här utanför nyss. En grå och... jag tror det var en svart katt också. Vi får se. Men jag ska få upp lite fisk här. Självklart har ju katterna... Såg inte de där igen. Åh, det var andra gången jag missade dem. Men alltså, självklart så sprang katterna iväg. Så jag kan ta dem. Men alltså, jag vill mörda dem här.
Jag vill bli savior of the universe. Kom igen då. Nu ska ni inte skjuta varandra för att i... förra omgången så... kom det skelett och sköt er. Nu ska jag... Nej, precis! Nu är det raid! It is a raid on the gong! Yes! We're going to save this village! Det är bra med eldsvärd, det är så jäkla starkt. Kom igen! Wazza! Okej, kom igen nu! Precis, nu plingar de här för fullt. Alla ska plinga. För att nu kommer det en raid här. Och vi ska rädda de här så vi kan få jättebra rabatter. Otroliga rabatter ska jag säga. Nu kommer nästa raid. De kommer lite vart som helst runt omkring här. Det är svårt att säga vart ifrån. Men jag tror inte de kommer spåna inne i byn i alla fall. Utan bara utanför. Det är tur att jag har skyddat dem här. Men de kommer ju att skjuta på de mina villagers. Där är de! Nej, är de inne i bifarmen? Åh, vad fult. Okej. Okej, vart är utgången då? Vart? Här. Okej, okay, let's go! Ska ta dem in i bifarmen! Wazza! Jag vet inte hur många omgångar det här är. Jag tror det är typ 3 eller 4. Okej, okay, då måste jag dricka och äta. Inte dricka kanske, men äta. Okej, okay, så. Är det några här inne? Visst var det där? En remaining. Då är du här inne någonstans. Nej. Nej, där ute! Du står och skjuter där ute! Nej, ful! Usch! Ful! Försvinn, du får inte skjuta. Nej, men han är ju skadad. Man kan laga de här 1.15 och jag måste hämta järn. Titta, han är jätteskadad, stackaren. Jag går och hämtar järn nu. Pling. Nu kommer nästa raid. Och zombies också. Nej, jag hatar er. Ni är jobbiga, det är action hela tiden nu. Det är två creepers. Jag skulle haft katt. Okej, jag går och hämtar järn nu. 12 järn får väl duga. Jag tror man ska mata den här med järn då. Det är första gången jag gör det. Men jag tror det är så det funkar. Va? Kom igen nu, lilla golemen. Ja, precis. Ät järn. Så, nice. Okej, nu tar vi och mördar dem här. Za. Oj, de är ju superstarka verkligen. Där, snyggt. Snyggt slaget. Okej. Är det någon kvar nu? Nej, nu... klank. Jag ska laga det lite mer. Och den till där utanför. Nice. Och en till där borta. Oh my god, det är jättebra skydd här. As nice. Och jag såg att jag hade en halv yxa. Jag kan laga min gamla yxa. Så fick vi en crossbow också. Det var jättetrevligt. Och lite emeraldrejer, ja. Nu ska vi se vart de här kommer då. Kom, där är de. Voila! Za! Jag tyckte jag såg en Ravager där. Jag ska bara flytta på mig. Jag ska nog ta och skjuta. Nej, men du helskottas bosselasse. Sluta med mig. Sluta vara så ful. Och nej då. Jag tar ditt lid. Det är mitt i natten här också. Det här var inte trevligt. Jag får springa runt här. Okej, let's go. Nej då. Den där är asfarlig. Den är supersnabb. Jagad av en Ravager. Kom igen nu, bossen. Rädda mig. Exakt. Det är bra. Nej, det tog slut. Äta mat. Och du då? Kolla. Ägt bakifrån. Gud vad coolt. Okej. Plocka upp lite läder. En Omnius banner. Lite pilar. Det är några kvar nu. De är på andra sidan kanske. En remaining. Vart är han? Jag ska rädda er. Jag ska bli hjälten i stan. Hör du, ful häx? Va? Där, tack så mycket. Sockret, jättegott. Men vart är den där sista då? Är den här inne nu? Kling klong. Jag hör han ju. Är han på taket eller? Nu kommer det tut. Där är de, okej. Det gick bra. Tutet. Du. Ja, men jag måste nog sova kanske. Fast det kan jag inte göra nu när det är raid. Alltså det här är sjukt. Jag får gå in här och så får jag ta och äta lite mat. Åh nej då, de kommer in i mitt hus. Åh nej. Yes, okej.
Åh, oh, måste äta upp lite mat här nu. Åh, shit, de slog sig in i huset. Jag trodde inte de kunde göra sådär, det var ascoolt. Vad rädd jag blev. Jag fick som panik. Åh, oh, det var nice. Okej, okay. Men vi är inte klara än, tror jag. Två remaining. Vart kan de vara då? Det creeper där borta, såg jag. Alltså, jag vet... bröt sig in i huset. Hur coolt var inte det? Dörren gick inte ens sönder. Här är en creeper äckel. Usch. Jag gillar inte er. Ni förstör världarna. Ni bara spränger massa grejer. Okej, massa dödkött här. Här inne är de ju. De är på andra sidan här, va? Eller? Åh oh, nej, jag måste laga den där. Ett. Vad gör du här inne, häxeful? Varför är du så ful för? Okej, okay, Jesus. Nej. Så, och så. Måste döda den där innan han dödar min golem. Så ja. Okej, okay. Är det mer raid? Det är hur mycket raid som helst. Ja, men hur, den här, hur länge fortskrider det här versurverket? Ja, det är nog hur länge som helst, tror jag. Ja, men nu sprängs det här borta. Jag tror det var en golem som slogs mot en creeper, faktiskt. Nu är han där och slåss mot en massa skelett. Åh, jag kan inte rädda er alla. Jag har gjort av med 12 järn snart. Jag måste rädda den där i alla fall. Den där måste dö direkt. Det är jätteviktigt att den här dör nu. Kom fram. Nej, inte växa, jag hatar er. Och ni är äckliga. Åh nej. Vad har jag gjort? Min bi. Okej, okay. Aj då. Död. Dö. Oh, mamma mia pizzeria. Jag flyr lite grann här och får upp mitt liv bara. Det här var den sjukaste raiden jag varit med om i mitt liv, tror jag. Ja, men du, snälla, lägg ner. Lägg ner ditt liv. Gå och lägg dig. Vart är du? Växen. Okej, okay, vi kanske kan skjuta Ravagen härifrån om vi är tur. Nej, men inte sprängas. Fy, nej, men det kommer den. Wah! Kom då. Waza! Okej, okay, vi tar Ravagen nu. Den där måste dö. Vi tar han uppe på för han skjuter mig. Han är asjobbig. Nej. Nu har jag inga pilar kvar. Nej då. Jag måste gå till min Fletcher gubbe och få upp lite pilar. Köpa lite pilar. Vart är du? Har du sprungit runt? Där är du. Okej. Okay. Jag måste då gå in och göra pilar, tror jag, för det här funkar inte. Du funkar inte, fulla skelett. Nej, men hörni! Ni kan ju inte båda skjuta på mig. Nu är det livet kört här. Okej, okay, nice. Okej. Okay. Kan vi göra lite pilar eller kommer han dö? Vi har lite feathers där. Jag har stick där. Sticks. Och sen är det såna där fula... Wow! Växen! Nej, växen! Kom då, växen! Åh, det här är inte bra. Fast det är tur att det dog här inne i alla fall. Titta, jag hade en totem från dying. Nice. Alltså, jag har blivit av med så mycket skit nu. Alltså, så mycket durability på mina grejer. Men det här ska nog vi klara av. Jag ska bara sätta in en sköld här så att jag kan... Så. Vi skiter i pilarna. Nu kör vi. Hej, creepern. Vart är du, Ravagern? Vi har ju massa gubbar kvar nu. De kanske har gått till byn. Alltså, vilket kaos det blev hemma hos mig nu. Lite järn... De har dödat Iron Golems! Nej! Taskiga. Taskmörtar. Men någonstans här borde de vara. Där skjuter de. Okej, vi tar den här. Wah! Så där ja, och så du. Så, är vi klara nu? Nej, den till Ray. Jo, du! Hero!
Nice, det var så värt det. Det var så jäkla värt det. Åh, oh, nice. Okej, nu ska vi se vad vi får för rabatter på bytena. Ska bara laga dig och lägga allt till rätta. Så mycket grejer nu i mitt inventory. Jag vet inte vart jag gjort av allt. Där, nice. Okej, titta, rabatter 17. Hörru, jaha. Det kom raketer på mig. Tänk ifall han skulle dotta det där. En raket. För att fira mig och så dör jag av raketen. Det var ju jättebra. Du då, armorer, titta. Här kan vi inte få någon rabatt för det här är redan rabatterat. Men en emerald för gärdhjälp. 10 stycken. Oj, det här är bra. Jag vill se hur det är med min den där librarian. 7 har den bara gått ner till. Ah, de andra då? Också, alla är 7, okej. Det var ingen superduper rabatt, men ändå någonting. För att det jag skulle vilja ha är rabatt så att jag kan få bookshelves och sen få böcker och sen byta tillbaka böckerna till. Det här är bra. 3 stycken järn för en emerald. Nu fick jag en bok. Ja, just det, man får ju presenter av dem ibland, ja. När man räddat dem. Åh, det var en pers. Det var riktigt jobbigt att ta där. Jag hade tänkt att jag skulle göra sugarcane farmen, men det blev en raid istället. Oh! Sådär, ja. Så nice. Vad fint det blev. Ja, jag får avsluta här, tror jag. Nu kommer YouTube att rekommendera en video till er. Jag rekommenderar att ni i alla fall tar en kik på det, vad det är för någonting. För jag tror att det är nästa video som ni kommer vara intresserade av. Nästa avsnitt av Bigården kommer någon gång, om ett par dagar tror jag. Och då gissar jag på att vi kommer göra den här sugarcane-fan som snackar om. Och det här var en episk raid. Bina hjälpte inte till någonting, även fast de stod där inne. Ni värdelösa. Alltså inte ni tittare, utan bina värdelösa. Ha det bra, hej då!